Okej, nu är Angelina tillbaka och hon är inte ensam. Någonting är på gång, jag vet inte vad det är som händer. Men hon har lite folk med sig. Hej allihopa! Tjena! Jag har en ny utmaning till dig. Det vi körde förut. Ja. Fast du ska möta hon. Okej, så jag ska alltså möta Kayla. I straffar. Kille, är du duktig? Nej. Men vi får se. Men shit, om jag förlorar. Då får du pokalen alltså, Angelina. Jag tror du kommer förlora. Ja, men du vet vad. Jag antar utmaningen. Vi kör på. Så peace out. Och vet ni vad? Heja på mig. Ha det gott så länge. Vi ses på plan. Okej, okay, snart så ska vi börja här. Reglerna kommer nästan vara. Det kommer vara lite ändring på reglerna. Jag kommer alltså få skjuta på Ivan, medan Kayla kommer få skjuta på mig. Den sätter jag nu. Ja! Ja, det är helt tillbaka. Folket, vad blev det? Vad blev det? Kayla, vad blev det? 3-1. Bra kämpat. Ivan, bra jobbat. Den är min. Den ska vi ta. Angelina. Vad är det nu? Vad har vi på gång? Vad är det nu? Nu är det den riktiga utmaningen. Ja. Okej. Okay. Så nu ska du stå i mål. Aha. Och han ska skjuta på dig. Men du skulle inte vara med. Wow. Okej. Okay. Okay. Det här kommer aldrig ta slut. Jag vet inte vad jag ska göra. Men tydligen så vill de ha den pokalen jävligt hårt va. Men jag får köra på det. Jag får inte backa för någonting. Och jag kommer inte backa för något. Ivan har spelat fotboll jävligt länge. Det här kommer bli jättesvårt. Men jag får ta det. Jag får ta det och förlora jag så förlorar jag. I alla fall kämpat och gjort det bästa jag kan. Så vi låter kameran rulla och så kör vi på. Det var fusk.
Okej. 3-2 till mig. Ivan har ett skott kvar. Jag har gjort mina fem. Men den här gången är det inte du som ska stå i mål. Vem ska stå i mål? Jakob. Ska Jakob stå i mål? Jo. Och vem skjuter? Ivan. Okej. Okej. Nej. Nej. Du står, Ivan skjuter. Nej. Jag tror han skjuter snällt. Jakob, du fixar det. På linjen. Du fixar det, Jakob. Du fixar det. Du är jag nu. Fixa det, okej? Okay? Fixa det nu, Jakob. Jag hejar på dig. Nu hejar vi på Jakob. Jakob är mig. Ivan skjuter. Sätter han den. Blir lika. Kom igen nu, Jakob. Du fixar det, Jakob. Okej, det är synd. Det är synd. Så det är lika. Okej, okay. De har kallat till sudden death. Angelina, din utmaning, vad gör vi? Är det den sista nu? Ja, den som sätter vinner. Vem skjuter? Ska jag skjuta? Eller Jakob skjuter? Ska jag stå eller Jakob stå? Ska Ivan skjuta eller ska Kayla vinna? Skjuta? Vem är det som ska stå? Jag eller Jakob? Eller okay. Så står antingen du, Kayla eller Ivan. Ja. Hur gör vi? Okej. Jakob, du ska stå och du ska skjuta. Vem ska skjuta? Nej! Okej. Okay. Kayla skjuter. Jakob står. Nej. De får en boll var, eller? Ja. Det är bara en boll. Det är bara en boll. Den är hård, Jakob. Nej, Jakob. Nej, Jakob. Jag gör det. Ta den bollen. Det är okej, gubben. Vet du vad? Det är helt okej. Vi kan fuskare! Vi får ta förluster. Okej då. Är du glad nu? Du fick pokalen oavsett va? Det är så du ska ha det. Mm. Ja. Så kan det gå ibland. Men vet du vad? Nästa gång är det min tur, Angelina. Jag löser det. Så var glad så länge det håller. Okej, gott folk. Tack för att ni tittade. Hoppas ni tyckte det var kul. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Tumma upp. Eller tumma ner. Ses vi nästa gång. Ha det gott! Hej då!